för start är loppet 4, andra avdelningen inom V65. 11 ekipage över distansen, 2140 meter. Kommer ur svängen och har 100 meter till start. Start, lopp 4. Snabb ut är nummer 5, Magic Solo. För utvändigt nummer 6, Freddy Webb i tredje spår och nummer 7, Jupp. För sedan har nummer 3, Faster Kissen och som utvändigt har nummer 8, Orangutang. Tredje invändigt för nummer 1, Lion Among Ladies. Det är nummer 5, Magic Solo i ledning, nummer 7, Jupp är snett utvändigt. Ryggledare nummer 6, Freddy Webb. 7, Jupp körs nu för att komma till ledningen. 7 upp tar ledningen, följer nummer 5 Magic Solo, tredje nummer 6 Freddy Webb. 500 meter av öppna spen, 13,7. Fjärde häst är nummer 1, Lion Among Ladies, har utvändigt nummer 3, Fast Decision Oz. I dennes rygg nummer 2, Trickster, invändigt nummer 9, Philly Southwind. Med nummer 7 upp i ledning. Att få nummer 3, Fast Decision Åsnet utvändigt, ryggledare nummer 5, Magic Solo. Tredje invändigt nummer 6 är Freddy Webb. Det är nummer 7 upp som bestämmer farten. Kommer upp till 1000 meter på 1,18,3. Först i andra spår nummer 3, Fast Decision Ås, ryggledare nummer 5, Magic Solo. Därefter utvändigt nummer 6, Freddy Webb, följer nummer 2, Trickster. Bakom den är nummer 10, Sixten P. Följd av nummer 12, Madeleine Yamakan. Klungan avslutas med nummer 8, Orangutang. Det är nummer 7, Jupp och nummer 3, Fast Decision Oz. Ryggledare nummer 5, Magic Solo. Andra par utvändigt nummer 6, Freddy Webb. Tredje invändigt nummer 1, Lion Among Ladies. Prova nummer 12, Madeleine Yamakan, ett angrepp via tredje. Ut i tredje också nummer 8, Orangutang. Fortfarande med nummer 7 upp i ledning, pressas nu av nummer 3, Fast Decision Oz. Tredje nummer 6, Freddy Webb. Två hästar rycker ifrån när vi svänger in mot upploppet. Invändigt är nummer 7 upp, utvändigt nummer 3, Fast Decision Oz. Det är dessa två det handlar om, invändiga nummer 7 upp, utvändiga nummer 3, Fast Decision Oz. Sida vid sida kämpar de upploppet ner, fördel för nummer 7 upp. Det blir Hans Krebba som vinner. Ja, vi fick se en fin batalj mellan de två favoriterna där det gick undan värre genom sista sväng. Favoriten Fast Decision Oz, jag har lika svårt att säga det som referent Larvik hade. Såg stark ut genom sista sväng och gör ett jättebra lopp utvändigt. Men Jupp visar kanske den bättre inställningen och svarar undan med en säker längd till slut, sista biten här. Och vinner alltså andra handlaren 7 Jupp för Hans Krebas. Här kommer resultatet från V65-2 där 7 Jupp alltså ärligt svarade undan andra handlaren före favoriten 3 Fast Decision Oz, 3-6 Freddy Webb. Vinner alltså 2-28 platserna 1-26, 1-34, 3-96. Tvillingen 3-27, segertiden 16,1 och värdet över hundringen nu 107 kronor närmare bestämt med 15 000 system kvar. Ta och lyssna på Hans Krebas innan vi kikar på provstarterna. Du brukar bjuda på segerleende och så är det idag också, va? Ja, alltid. Jag är alltid glad när jag vinner, så det måste man vara också. Vilken avslutning idag? Ja visst, jag fick ledningen och sen det sista varvet gick jättefort och jag tog det för sista sväng att Löfgrens häst var lite starkare, men han har jättebra huvud, han bara sträckt på sig igen och nej, han var lätt, så han var jättebra. Om vi tar det från början, du hade spår 7, nedstruken ett spår. Var du orolig för utgångsläget för att nå ledningen? Nej, jag har tagit ledningen från Åby också från spår 7 och min kompis André Backe körde hästen i Tyskland och han fick ledningen med spår 8, så jag visste att han var startsnapp. Jag visste också att Kenneth Haugstedts häst var snabb från start och jag trodde att han ville släppa till mig och det gjorde han också. Så sen blir, ja, men det är mycket press av Löfgren sista varvet, men
han fick segern, så det var jättebra. En jättefin inledning på karriären. Hur långt bär det här? Hur högt kan han nå? Har du en ny segerstaplare? Ja, jag hoppas så. Det ser bra ut. Jag tycker hästen ska utvecklas mer och mer. Det här är en jättestark häst och grov aktion. Och jag tycker att han kan bli en jättefin häst. Så han är det redan nu, men jag tycker att han ska utvecklas mer och mer. Är det just aktionen han behöver utnyttja, eller vad är det du tänker på? Vad är det han behöver utveckla för att bli bättre? Han är mer stark, men han är inte så stark muskelback, så jag tycker om vi kan utveckla det lite mer, så kan bli starkare och det blir han bättre också. Du är nöjd, va? Absolut, jättenöjd. Grattis. Tack så mycket. Hans Klevas kör sin egen tränade Joop till seger i V65s andra avdelning. Han pratar imponerande svenska, Hans Klevas.